Så, tror jag. Tror jag minsann. Här står det, ja. Det funkar bättre nu. Jaha, vad har vi för... Jesper är här. Jesper är här, hej hej. Konga Line Monkey. Hi, what's up? Welcome. En Svedlön har riktigt sitt på vårt hjälp. Atko. Ja, det är en emote. Matt to go. Jo, Svedlön. Är det den? Ja, ja. Exakt. Det är därför jag kom på den. Du sitter alltid med den. Det är så kallt här. Anna fokus. Du sitter med den även när det inte är kallt. Metroid is a game I've been meaning to play 30 years. Oh, nice. Metroid. Jo, Pinge. Jag börjar. Ja. Kan jag göra. But this is a 1 hour game for us. Ja, de är igång. Ja, we need to change. Boom. Jag ska bara... Bara spela, vet du, så ser du. Only play. Shit. Ska man ta den? Ja, du är nästan inte med där. Det är inte bra. We need to see fancy more. Så. Det här vackra fancy. The beautiful fancy. Är det typ som man kommer till en... Men du får hoppa bak som sagt. Vad är det där jäveln? Du tar bort den? Nej. Du visste ju. Någon har tagit bort den. Shit. I got a mark with tape on the floor. Don't before jag here. Jag har inte tagit bort den. She wants to sit into the TV. I like that. Oh shit, it's a fire alarm. Or was it for your power up? Maybe. Thanks for good luck. Had this growing up. We're playing us for 1 hour. I did play through this on RetroQuest. It's in the collections RetroQuest. I have the playthrough on this. So this we're gonna play 1 hour. And next game also is a 1 hour game. But fans haven't played it. Yeah. Har du spelat här? Har du spelat detta? Nej. Nej, she never played it. Då kommer jag vidare. Go back. You need to get so you can roll. So du kan rulla om du... Det kan bli en boll, men du får gå åt andra hållet. Nej, bra Sebastian. Shout ut dig själv. Perfekt. Det här har jag med gjort. Ja, vad hinner man på en timme, Pinge? What can we... But you haven't played... You need to play it, play through it, Konga. Was it 2 years ago or something? There is no map on this game, so it's very confusing. I think I did find a map online because I was so confused. I'm always confused, so I need maps. There, yeah, boom. First time. But then Linus did say that Zero Mission is, I think that's on Game Boy Advance or something, is a remake of this with the maps and stuff. So maybe that is a better version, but this is the OG. Du har ingen karta, vet du. Du försöker starta en gång. Händer någonting då? Nej, händer ingenting. Kan man hitta den eller? Nej, det finns ingen karta. There is no map in the game. Kan du fatta att det blir... Man blir... Ja, it's pretty rough. Think back in the days, people will draw them maps of their own, maybe. Bara skjuta. But it's password based game. Så du får ett lösenord typ som Lucky Rickaros. Ja, det är för sig bra.
So, how are everyone doing? Are we fine this Wednesday? Det är onsdag då. Wednesday. Många har det som streamar. Så streamar av Ness idag. För på onsdag heter det Wednesday. Och så skriver jag Wend Capital Ness Day. 200 IQ. Då går det med arkaden, Pinge. Bara köper grejer hela tiden. Jag ser det på Instagram. Det är galen. Är det gjorda pengar eller? Han pingar, han köper massa arkader. Men klart han köper och lagar. Kanske är billigare då. Syns man att det är elektriker. Ja, utbildare. Man kan, alltså man kan säkert bli sån här hobbyelektriker för lös. Man behöver väl kunna löda och sånt, antar jag. Det är inte fan. Du hade aldrig haft tålamod. Ja, mitt tålamod. Är det en boss och så, eller? Jag tror det är tre bossar, va? Kraid. Braid och så är det Mother Brain. Är det någon mer? I think it's three bosses in this game. Wonder, I can show that shit. Did I take away every clip? I can't remember. You can see here. Har du lagom power nap? Lagom power nap. Jesper, han bara skrattar hela tiden. Jesper, don't need power naps. Wait till du get... Vänta till du blir gammal, Jesper. Då behöver du power naps. Grattar du? Grattar du? Fan, vad fan har är det Susan? Vad påminner du detta? Krikaros. Jag tror de... Läste vi inte... Åh, jag ska läsa om spelet. Vi läste inte att det här tillverkades typ samtidigt som Krikaros. Ja, det kan man läsa, jag tror. De är väldigt... They are very alike... I'm gonna read on about Metroid here. If I can find it before the stream is over, you never know. Here, det var utgivet. It come to Sweden 15th January 1988. Genre äventyr. Kan det tjatas direkt? Mot! Var finns hörlurar? Nej, jag skojar. She gonna fix some headphones to Julia. She did get a gym card. Gym membership today. 1 year. She have a kind father. Haft hela dagen på sig. Men just nu då, hur man fixar med det här när man sätter sig här. Skaffa en unga så var med på det. Jag retar. Och streamen är viktigare. Ja, det är det. Okej, we're gonna read it. Utgivare Nintendo. Distributör. Bergsalare. Player. One. New price. In Sweden. What do you think? Chat. Give me a number. What do you think? New price in Sweden. Vad tror du, Jesper? Nypris i Sverige när det kom. 1988. Vad väller in här? Annars väntar jag att fans kommer. Hon gissar. Ja, vi suger på den. Ja, se det här. Almost 1 year, Jeppe. Metroid var det allra första spelet med lösenord. Kom alltså före Krikaros. Varför spelar vi... Jag fattar ingenting. Ja, vi hoppade till. Okej. Vilket gjorde det möjligt att börja om på samma ställe med samma utrustning. Dess mörka design gav många kalla kårar längs ryggraden. Bara det hörde titelmusiken.
Samus Aran ska också ha varit en av de första spelbara kvinnliga karaktärerna. Precis som Kid Icarus har den första varianten av boxen endast EEC på flapparna och ingen streckkod. Kassetten med 5 skruvar är faktiskt ganska ovanlig. Nu har jag alltså dragit ut kassetten och kollar över, det gör jag sen. Ja. Jesper, vad tror du det kostar när det kom? Vad tror du det kostar? Svarar du hans banner där? 1 krona. Nej, 349 kronor. Det var rätt mycket 1988 tror jag. Undrar vad det blir. Nej, jag får spela om kamera. 10 miljoner. Nej, 349 kronor. Ja, du menar att... Ja, men pengar blir... Alltså, det var ju värt mer då, va? Det går att googla det, tror jag. Och 350 spänn var back in the days. Och säkert en 5-600 eller vad skulle jag tippa på. Vad heter det? När man springer i fridrott och hoppar över häck. Häcklöpning. Ja, det kan vi ha över våra grindar. Ja, det är perfekt. Jag ska se om jag hittar det jävla klippet. Eller har flyttat alla. Ordnade klipps. Där är det kanske. Backup clips. Vad säger jag? Det är ju supermetrag. Det är ett allting i den. Fan vad den då? Jävla lite. Kan det vara den? Det här har jag varit, va? Håll sig. Precis. Ah. Vad fan. Här har vi den. Plus. Det här är en störelse alltså. Det här var inte lätt. Det är bara... Du vet att jag kommer inte ens ihåg där, vet du. Du ska hitta massa missiler och E-tanks kan du hitta, då får du mer liv. Nu kan du bara ha 99 tror jag, sen blir det ja, går upp då. Mer missiler, vissa dörrar behöver du ha missiler för och... Här har jag inte varit. Fönsterkällare i den eller? Det är bara så. Nej, det var inte den jag tänkte på alls. Inget. Är det andra? Nej. Alltså den här jävla skiten. Jag blev så trött. Ignera. Varför kom den där för? Windows Media Player är alltså kass på och... Ta in OBS för den hittar 50-11 tusen grejer alltså. Jag hör den. Uppna med någon VLC är bättre. Jag ser. Inget uppdaterat. Nu gör så. Vad fan pausar den här skiten? Vad fan? Där. Nej. Det här går jättebra nu. Nej, men... Där, jag är ju fan blind som en gammal höna. Yo, Scarlett! What up? Hope everything is good. I'm trying to find my old clip when I did beat this game. I think it was 2 years ago or something. Är det fönster? We gonna try that again. Den tror jag. Okej. Okay. Oh. Vad är det?
Visar ju ingenting. Vad fan, vad är det frågan om? Skräp. Nej, det går tydligen inte att visa. Och jätte. Fan, får man in Windows Media Player i OBS? Ja! Som, det hörde jag inte klara, eller vad? Fan, det ska inte vara några problem, eller vad är det frågan om? Someone knows. Är det inte fönsterkälla? Hela fan var den. Nej. Fast. VLC Media. Skit, nu väljer vi den. Vad kan den funka då? Jag är väldigt tveksam. Går du för dig? Fattar du inte vart jag ska? Jag vet fan. Kom till här, men då var den låst dörren liksom. Ja, då behöver du missiler. Ja. Och då, du behöver hitta dem, men de finns ju givetvis någonstans. Nej, funkar inte. Ja, nej, får du lägga ner det. Kan man inte få in ett filmklipp i OBS längre? Det var nytt. Nej, det här är exakt. Att det är ingenting? Det är inget ovanligt. Nej, det är fan inget ovanligt. Jag håller med dig. Nej. Nej, men så är det. Jag kan inte bara ändra grejerna. Då blir det problem, kan jag säga. Där! Vad fan? Är det den? Ja, det var det. Ska den vara så jävla så? Här ser ni. Jag var lite halvstressad där. Half stress when I did the last jumps. Är det sant? Det är sant? Ja! Look how happy I got. Så hörde du vad glad blev där? Ja, är det så glad du har lärt sig? Vad fan? Nu räcker det med det. Tog halva streamen och visade ett klipp på 20 sekunder. Perfekt! Exakt! Hey, we got this in... we got the cart. We're playing on the cart. So this is the PAL version. I don't know if I have the instructions. But we got the box. I'm curious if it is the five screws. It was more rare according to the book. Och hoppa fram igen. Tack. Det är ditt fel. Om jag slutar hoppa fram då. Och du sitter ute i hallen. Du sitter ute i hallen och spelar snart. Nej, bara de hör dig. Det är inte bra att sitta på andra sidan micken, vet du. Det är det jag tänker på. Flytta mycket. Ja, jag kommer inte mena så, men det blir nog bra. Fan. Det blir nog bra. Do you hear fancy when she sits there? I hope so. Prata ut. I mean, the little you're saying, it's good if I hear that. Vad tycker du om spelet? Gillar du spelet då? Plattformsspel? Ja, jag gillar det. Hur vackert? Jag vet inte riktigt bara vad jag ska göra, men jag gillar plattform. Okej, men vi gillar faktiskt det. Stop whispering.
Idiot! Idiot! Så att det är så. Nej. We're gonna see here. What is next goddamn game? Oh, it's ice hockey. Ja, nu har inte jag spelat det. Ishockey har du nog spelat det. Ja, det känns så. Du spelar man alltid hade. Ja, många hade hockey och tennis. Och det var nog rätt vanligt. Och fotboll. Men soccer, det är sports game. Ja, oh, pretty common, I would say. Ja, you're thinking of Kirikaros. It's not like stages here. Allting är en stor värld. Jag vet inte, det gillar jag det. Not like, it's like Zelda. Ja, för man vet inte vart man ska. Nej, especially we don't have any map. Ja, jätte, lite... Crazy. Liv också. Skulle åka idag. Nej, inte väl. Det är någon som har velat sugen. Ja, jag hade kunnat. Nej, och hon har ju varit på gym innan så hon vet hur det funkar. De har vet inte med kod och dörr och kan fråga. Ja, men de berättade det förut. Jag vet, men nej, jag förklarar lite. Han har inte frågor. Ett hängelås får man köpa. Då blir det fortfarande där. Jag tror jag alltid med en väska nu. Ja, jag sa det med, men det tyckte hon var... Det gör man inte. På Nordic så är det ju låsmagnet med nyckelkortet, liksom. Ja, ja. Nej, det är säkert hänglås på Friskis. Ja. Skulle jag tro. Jag vinner. Spelar du? Nej, fans, vi får testa detta. Ja, men det får jag också spela. Jag har faktiskt vunnit det här spelet. Jag visade ett klipp precis förut. För 2 år sedan då. Det finns på en vad någonstans. RetroQuest. Åh, oh, fan. Du lägger ett Death Spess. Efter detta är det Ice Hockey. Du blir åka av. Fan. Då ska vi... För att vinna eller för GG i Ice Hockey så ska man slå ett lag. Det kan man göra. Sen kan vi ju spela mot varandra där. Det kan vara lite roligt. Den borde vi klara. Ska jag piska upp där så du... Nej, Beach Each Team står det. Fan, orkar man det? Nej, skit. Nej, vi kan testa. Nej, det är fan. Det är ju inte jättenoga med GG på alla spel. Va? Det var roligare att spela 2 kanske. Eller vad säger du? Jobbigt när jag pratar. Men det går ju inte. Idiotfåglar. Idiotfåglar. Idiot birds. Jo, men det är bra, tack. Hur är det med er? Jo, det är fint. Som sagt, min lilla vecka fortsätter. Hur är det med dig? Är det bra? Ja, det är bra. Ja. Hon är fokus. Fokus. Vad är det för något? Ska jag ta den? Det är därför vi har den. Hej! Vad är det? Det är missilar. Och vad innebär det? Kan ha på fin och allting, men vi behöver dem på de röda dörrarna. Shit. Okej! Jaha, det är röda dörrarna. Då växlar du med select, tror jag, någonting. Så gör att du har 5 där, va? Och där kan du också liksom hitta... Nu kan du max ha 5, tror jag. Sen kan du då... Sen kan du då hitta mer missiler och får du 10. I slutet där, du behöver ha 100 eller någonting, tror jag, på moder hjärnan. Har jag kvar den? Då måste jag hämta den igen. Nej, det ska finnas kvar. Det ser vi nu. Ja, det är kvar. Och du börjar med 30 liv. Och sen får du nog... Undan, det går upp 6-30 varje gång. Kommer inte ihåg. Man är gammal och senil, är lite lätt. Nej. Det är ju Little Saturday, tror jag. Idag, DPS. Är det inga bärs? Är det kaffe i sig? Jag tog en folköl till maten. Ja. Välkommen Mike Mu. The man who has played Ocarina of Time for 14 hours today or something. Alltså det blev ingen 24 timmars Mu. Det är ingen 24. Jag förstår dig. Jag har aldrig testat det själv heller. Mikt Mu.
Blue eller? Kan inte ta dem. Perfekt, Sebastian. Jag ska också göra det, så får vi klipp. För det kan inte ni via PIS göra. Men ni kan göra den. Jättebra. Shit. Lär. Hey, Luigi! Why are you crashing the van, huh? Ja, vi är movet. Nej, åh, ack. Åh, Göteborgs skämt. Gothenburg jokes here in chat. I don't know. I'm not a mechanic. Why you ask us such a stupid question? Woo, skämt. Ja, nej. How far did you come? As you were in the forest temple. Did you beat the forest temple? Vad tog du för något? Missil typ, men det ändras ju ingenting. Nej, du måste hitta med sådana du hittar förut. De ligger gömda på olika ställen. Och då ökar det hur många du kan ha. Vad gillar göteborgare mest Star Wars? Fan vad det är. Det finns någon annan där med Jedi. Var det Jedi? Nej, jag kommer inte ihåg den. I'm down with the forest temple. Yes, very nice. Then it's fire. Next. I need to backtrack with younger Link. I have missed too much. I have sneaked on you today. Jesper, det räcker med shoutouts nu. Det är jättesnällt, men nu räcker det. Det var den, ja, okej, okay, det var den, ja. Om någon raidar streamen, då kan du göra en ISO, okej? Okay? Det är för igår la du det 10:30, fick kolla på tv till 11. Vi kan kanske köra samma idag. Det var lagom. Vi var inne och stängde av igår. Nej, jag glömde stänga av igår. Han gick upp i tid ändå. Ja. Han var uppe. Fan, måste sätta klockan. Vet ni, nej, men det är lagom. Han gick upp i tid. Ja. Illa bra. Illa bra. Du var lycklig över det. Ja, han har lov. Ja, annars ju. Nej, annars är det 8, va? Ja, nej. Hallå. Det finns många Göteborgs skämt. Känns du att man bara, alltså, hela samma? Ja, men det, jag kan ta upp, så får vi se här. I'm gonna Google up the map on this game, so she can see how big it is. Han direkt. Mer än jag som har sökt efter den, tror jag. Bilder. Är det den då, eller? Scroll to see map. Jaha. Det var mindre. Jag vill ha mindre. Vilken hade jag? Jag hade ju någon där som var skitbra att gå efter. Ja, det måste bara funka. Nej. Om du pausar lite där. Nu är den väldigt liten här. Då ser jag bara. Det är inte så jävla stort egentligen, men det är så lätt och du vet inte vad det är ibland. Nej. Idiotiska fåglar. Det är det otiska. Här har jag varit, men...
It's stupid! It's stupid! It's a stupid game! It is! It's a stupid game! Det där är jag och Svedlund när vi pissed off på spelet. Alltså, ja. Fan, hade jag med för några? Jag lade till någon till igår med han, Dora. Tired. Nej, kan han inkera jag, vet du. Idiot. Inkera, ingen idiot. Nej, jag har inte sagt det. Du sa det precis efteråt. Men jag menar inte... Jag bara jävla... So fucking tired of this game! Vi har liksom... Det är förändran på Darius. Ah, la ner skiten. Avinstallera boom, bort. Ja, det ringer mer kaffe idag, kan jag säga direkt. Ska du ner dig? Nej, det räcker nu. Är det bra? Här har allt varit. Det, titt. Nytt place. Annan musik. Ooh. Perfekt. Klias det? Ska jag klia? Och sån här... Det hade du förr, sån här klipinne. Itch, itch, stick. Ja, det går bra. Det här är ju bara... Det här är så här en timmes spelmod, du vet. Typ som du kör på... My Pal Ness. My Ness Pal, ja, och du vet. Att du kör en och en halv. Fancy, jag har aldrig spelat detta. Det ser man. Jag har kommit långt på 30 minuter. Ja, det är bara Fancy, jag tror hon är powerplayer. Nej. Det är inte klokt. Hade du... Nej, du har inte spelat igenom detta, va? Jag vet att du var med på någon Inkeria Challenge, va? Nej. Va? Man skulle ta Craze, så tror jag. Eller Craid. Titt. 10 för jag har nu. Detta borde ni klara. Nej, inte på en timme, det kan jag säga. Direkt. Jag har klarat det. Jag var inte död. Vill Fancy väldigt gärna spela igenom detta så kan vi göra det i framtiden, men inte idag. Då kan vi sätta replay om detta om du tycker nu detta är jävligt kul. Nej, det kan inte göra det. Så kan jag sitta jämfört och dricka öl när du spelar. Ja, jag kan också. Perfekt. Men det här kan jag nog tänka mig spela igenom. Eso, ja. Det där finns inte kvar den kör. Vad dåligt. Nej, den går inte döda här. Det går sån här freezing beam och grejer så här. Du kan frysa dem och hålla på. Aha, det finns massa vapen. Här luktar jag ju själva. När man har lite liv. Ja. Börjar man här sen då? Eller måste man börja från början? Jag tror du börjar från början. Oh. Men sen när du kan detta så går det rätt fort att ta så här till... Shit. Vill du testa? Villar du. Och ska jag ladda för ice hockey. Klar med kompisens korn. Fuskar du? Det där är ingen genomspelning då. Han fuskar nu, han fuskar nu, vet du. Klängde du alla vattenflaskor? Nej, jag sparade. Nej, jag sparade typ 5 stycken. Ja. En till varje. Vi hade ju typ 10. Vi var överkurs i det skåpet, kan jag säga. Ja, ja, när jag spelade igenom detta så men då... jag googlade upp en karta. För det jag blev alldeles... Det är alldeles gärna, vet du. Det är som vanligt. Men vi har inte ett poäng. Vad säger du? Så vad man gör här då? Ja, men det är ju rätt kul att rita en karta. Egentligen är ju det the old style. Om man nu, if you need a map,
You should have Google today. You should fucking draw a map. Take that time. I think that's... I think Hero does that when he plays on his Game Boy stuff. I think that's more... It's more accepted to draw your own map. You can do one in the fire temple. Don't get the map, just draw your own. Nej, jag vet. Det är ju samma här. Alla genvägar man har idag. Kidsen kommer aldrig få uppleva det där. Det är lite synd. Ska hoppa upp där då? Du kan skjuta på den och gå närmare. Alltså går den sönder, tror jag. Väggen alltså. Gå närmare. Vad fan var den inte sönder? Jag fattar ingenting. Jo. Jag fattar ingenting. Men du fick gå närmare bara. Om du hoppar upp och skjuter också. Men de kommer ju tillbaka. Det är inget. Det är bara att gå ännu mer tillbaka nu då. Eller så. Perfekt! Ja, inte lätt där. Herregud, vad dog i det här spelet. Allt går, ja. Jag vet. Illa bekvämt, men det är inte samma upplevelse. Det är lite trist. Fan är ljuset nu, visst ändå? Är det fortfarande för ljus eller? Vi ställer in den här skiten, den jävla Elgato Keylighten är så jävla stark. Där ser det ju bra ut, men den är jävla mörk den skärmen. Jag ser det supertelefon. Den här telefonen får gå efter den. Ska vi se. Inget. Might move on. Där tycker jag det ser rätt bra ut. Hur ser det ut? Och sänka den ytterligare då. Frågan är om jag ska sänka den eller om jag ska sänka... Ja, den textaff. Ja, men... Hur svär du igen? Jag! Jag är inte sur. Och så. Där va. Så är jag på 30 då. 30% i lampan nu. Det är helt sjukt. Man har den på 30, för att det sänker den. Min ljus så här vill man inte ha rummet heller. Går vi in på kameran då. Behöver hitta om ljus därifrån nu, säger. Låt det vara så, för det blir mörkare sen. Blir det. Du, vad kommer upp här? Kan man stå på dem? Nej, då behöver du ha is så du kan frysa han. Så hoppar du panna upp. Inget med det. Det är inget med det. Vi sänker den till 100 då. Ser bra ut där. Det ser okej ut där. Hur ser det ut här? Woo!
35. Nu får det vara så. Får jag kolla sen. Jag testar lite då. Där får du lösa den då va? Pass Verdus. Nej, du får börja där. Undrar du, Herman? Ja. Herman, var du på väg ner eller? Vart överallt? Jag var väl där inne. Där dog jag. Dog du här? Nej. Du kan även få så du skjuter längre. Bomben har du inte tagit heller. Det måste vara tillbaka. Du får bomber så när du liksom blir en kula då kan du bomba. Jag tror vi måste gå tillbaka på dem, men jag tror det. Allt går så fort. Jag tycker fortfarande ljuset där. Men det är sjukt. Dum-ba-ba-dum-bum. Då låter man den liksom... Om du inte... Fuck. Om du inte tar den, då kommer inga nya. Om man nu tycker att de är jävligt jobbiga då. De är väldigt bra att ha. Jo. Inget. Upp! Det gick sådär. Det gick inget bra alls. Spelar du? Ja, jag har redan gett det spelet mina timmar, känner jag. Det är inget. Bomber ska jag hitta då, alltså. Tror du det? Bomber, ja. För kulan hittar du till vänster. Yo, shit dog! Ja. What up? För du kan även bomba ner här. Om man säger då, försvinner de blocken här. Ja. Pröva, kan du gå... Nej, om du fortsätter till höger. Yes, it's pal today. We have this card. Här bara gå igenom sen. Perfekt. Du kan få mig nu va? Jo, du kan. What are you playing now, Sheepdog? Are you playing through any games? Or are you just trying games out? Nej, ja. Mera. Äckla fågelskrämma. De är jobbiga. Så ja. Försök gå ner. I think we should go down. No, I think you should go up. God damn it. Ja, men det här kan jag nog tänka mig... Okej. Okay. Någon gång. We can put a replay on it. Ja, jag tänkte. Vad vill du säga? Special... Men Linus gillar det. Jag bestämmer att han gillar det. Linus älskar Metroid. Linus loves Metroid. Även detta, eller? What do you know about recently play through this game? Ah, okay, offline. I did play through it, I think it was 2 years ago or something. Was it as hard as I remember from childhood? Okay. I think it's very confusing. You have no map in this game. But I had a Google map. Yeah.
Inget. Fan vad bomb... Alltså bomberna är... The bombs are pretty... close by, I think, in the start. Did you know this was on Google? Nej... See, you learn something every day. Every day. Den här då? Okay. Har du varit där? Try that door then. Let's explore. Nej, det har varit. Det har varit. Let's go back. Så är det. It's very confusing. Ja, verkligen. Fortsätt... ja, den. Enda only way is up. The only way is up! It's a song, who goes like that? Jag testar. Try this, yes. Street view, that would be cool. Det här har inte varit, va? Here it can be, maybe. Är bara spring. Här springs ingenstans. Look out! Okej. Får du av mig? Ja, nu får du låta så. Sen får du ändra till missiler då. Nu skiter jag då. Pointless. Select. Fem gånger. Fem gånger? Jag tror det är fem. Så. Hit. It may be the bombs. I can't remember. Jävla igelkott. Hit. Skjut på den. Tungt. Hoppa på den. Jump. Nej, något annat. Vad L? Fan är det? Är det long range och what? Skjut en gång. Andra hållet. Jamen. Jag vill se om du skjuter längre. Vi ser inte om du står inte i en vägg. Skjut. Ja, ser du. Om du går tillbaka. Ja, det är inte lätt att veta vad jag menar. Det är inte många som gör. Om du gör lite boll, så om du kan rulla igenom det. Titt. Men här behöver du då bomber antagligen. Så kan du säkert spränga upp det. Det finns massa såna här grejer i spelet. Take a long shot! It's many secrets in the game. Oops. Many shots. Idiot. Allting är idiot. Nej. Idiot. I har sett this on my stream deck. It's stupid! It's stupid! It's a stupid game! It is! It's a stupid game! Ja, continue up, yes. Du får den så du kan jump higher and stuff. Ja. I think, yes. Och kanske in där då. Det är bara try every goddamn door. Perfekt. Bum, babadabam. Och det här nu så kommer det komma en del. Men jag hade tänkt inte ta den. Det blev inget. This is intense. World record pace. Welcome Ribsta. What up? Fancy is killing it. You need to talk louder, Fancy. Idiot! Ja, exactly. Now we're talking. Kill that asshole first. Så ja. Jag kan ta. Ja. Måste ju... Du står så nära om du vill.
Looks more cooler if you stay. Okay. Okay, I think you shouldn't be here yet. De här, these are two bosses. Det är två bossar som du kommer möta. Kraid is the first one. I can't remember the other ones. Name. Det var inget. Is that Ripley? Is Ripley in this game also? There you go later in the game. Because when you kill one boss, it's gonna change. Den kommer ändras där i det rummet. Oh, Ridley and Kraid then. Yes. And I had trouble with Ridley on Super Metroid. Yeah, in that small room also. Good times. Good times. How are you feeling, Ripstar? Are you doing better? Slam Club is halting. Nice. Keep on going up then. I would like her to find the bombs before the hour. Nej, det går vad fan inte. Då är det alltså, gå sakta neråt och så går vi höger någonstans. Det är det bara dit då är det bara att... Det gick ju inte att gå längre ner när man kom in här. Här var vi. Ja, nej, det är inte höger som gäller. Jag hoppar ner till höger. Ram babadabam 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 babadabam. It's good music. Stay safe. Stay safe. Have distance. Okay. What? Come. Do you remember where you have been here? How can we? Can you go down here? Yes. Try going. Skit i dem. Nej, det är ju bra med liv. Ja, men då har max nu. Ja, nu har du max. 99 tror jag är max. Har du varit där? Mm. Alltså, fan går vi inte dit. Det spelar ingen roll nu. Det är bara ett par minuter kvar. Stay safe. Don't die. Fans, you want to play through this someday, Ripstar? Someday. Ja, men ja. Now we will do that. It doesn't hurt me to play through this again also. I can't remember shit. Men här har du varit. Det var där. Här är det skönt. Där tog du missilen riktigt. Ja, men gå tillbaka då. Var det så? Ja, den låg där i mitten. Love. Eva, det blir inget. Oh, nice moves. Okej, sen kan jag gå längre ner. Nej, då är det upp som gäller. Du kom från vänster där, va? Om vi går upp. Då skulle jag se om man kan gå upp och gå vänster igen. Eller är det stopp här? Nej, inte än. Full record pace.
Går det bra eller? Nej, bort. Jag går in där. Jag kollar om du känner igen det. Jag tror inte bomberna är från att gå vänster. Nej. Här har jag inte varit. Nej, bomberna är inte här, vet du. Vänd. Fortsätt uppåt. Och är det här lite bombs? Ursäkta, det är inte där då. Nej, du får testa det här nu. Nu rinner tiden nu. Is the bombs here? We have 5 minutes left on the game. No one knows. Sheepdog, you should know. You did just play through this. Come on, man. Or are you just trolling? Hur gör jag här då? Nej, det behöver bomba där. Det är inget. Då är det bara att gå tillbaka. Jag kommer inte ihåg vad jag hittar då. Bullshit game. Var går vi ner då? Går en dörr till höger va? Då får man gå dit. Jag har inte sett den. Det känns som att jag har testat varenda dörr. Eller har vi missat den? Kom, alltså man ska få dem tidigt. Jag går in där. I was also walking back and forth a lot. Yeah. Do you know where the bombs... Is the bombs here somewhere? Be nice if she can try to bomb some stuff. World record pace. Här tror jag också vi kan bombåka ner där igen. Åter minst helt fel. Think it's too right. Blinget. Se vad du får börja nu. Vi börjar här. We will find the bombs when we play through it. Because we need the bombs. Sådan är gatan alltså. Web Chrome där. Kommer han upp då när jag så? Nej, det gör han inte. Om jag så... Så. Kan det funka? Kanske. Kanske. Isoc var också på kart. Prova. Perfekt. Det måste vara på med överdriven idag. Har du instructions också? Nej, det är inget. This is next up. And that we got with box and instructions. I don't think we got the instructions to Metroid. No, I don't have the box to Metroid. I have I bought the box from a place. Looks like this, like the rentals, but it's new made. Pretty nice.
En minut. One minute, fancy. Beat the game. World record pace. No, not on this. I don't think so. Pretty sure I don't have the manual on this. Don't I want the box on this. I think it's pretty nice. It's pretty expensive. All Metro games are expensive. Populära, they are... Kalla puppier, käppen näsa. Puppier. Det är lagom. It's freezing. Do you have this... do you collect stuff? I don't collect anymore, I did, but... I did sell off most of my... stuff. Oh, we are... pausa den skiten här nu då. Okay, 1 hour on that fancy. Pausa och skit nu. Den här jävla bullshit har inte tagit. Boom, den andra kan fortsätta där. Ja, ska vi summera det här spelet då? Ja. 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 Det är så man gör. Nu är färdigt. Inte en kod fick jag. Not the code. Now we're gonna start from... If we play through it, we're gonna... Start from the beginning. Jävligt störigt att de kommer där. Boom. Det finns osparade, ja visst. Okej. Okay. I got the list here, where is the... Here we go. Ja, då har vi första här då. We got Metroid, we have played it. I have GG it before, but you want maybe to play it again? Maybe. In the... Ja, men det vill jag. Okay, then we're gonna put in replay. What's today's date? Sjunde. Sjunde. Kolla över micken här. 7 april 2021. Boom. Vi spelade en timme. Där du spelar, jag har spelat. Boom. Jag tror man kan sätta en sexa på det. Vad är det? Svårighetsgrad. Jag vet inte om det är... Vänder nu. Boom. Yellow. Men vad tyckte du om spelet? This hour? What do you think? Ja, men jag tyckte det är 7. 7. Tycker jag. Det kan bli 7. Chat! Vi bara kollar vad Cesar gör. Ja. I'm gonna change game and stuff also. Ah. Chat, what do you think about this game? Cheap dog. Har han fått ett ben idag? Ett väldigt litet ben fick han. Jag kan få ett större. Grade 0-10. 8, Kid Scholar says. It's up there. It is a good game. If you had a map, it would be 10/10 for me. I'm really sure what I think about it. Nah, put in. You don't need to put. If you don't like the game, no pressure. Put in what you think. Helvete. Yeah, Metroid. Two weights here. Kind of. A hard learning curve, yeah. But this can be a fun game for me and fans to play through. I remember little. 7.
Okay, let's let's see here. 8-8, 7.5 for Chateau. Boom. Global can go as long as we stream. You're too late, okay, yeah, too late. That one can go, and we're gonna. That one, we're gonna. We can first have bort den, or I will forget. Boom. Två exakt. Here, yeah. Runes all the grades. Vad fan var reset? I had to write this shit up now because I always pressing the wrong goddamn buttons. Yeah. Varför resettades den också? Did you see that shit? Now both did reset. Nu var vi uppe i 47. Ja, 47 och 20. Goddamn timers. I'm gonna put in an hour. 25.